jordgubbslisa. Ja, duktiga Alice. Det är jordgubbslisa. Red bebis. Detta är jordgubbslisa. Luva. Redig Alvin, det är Luva. Duktig hund. Detta är Luva. Redig bebis. Gork. Duktig hund. Det är Gork. Redig Alvin. Detta är Gork. Fåknappar, Alvin. Fåknappar. Få knappar. Få knappar. Duktiga, det är få knappar. Får jag få knappar? Duktiga. Detta är få knappar, det innebär jag visst. Libero. Duktig hund, det är Libero. Detta är Libero, duktig hund. Evan. Duktig hund, det är Evan. Detta är Evan, redig bebis. Yeti. Duktig hund, det är Yeti. Detta är Yeti, duktig hund. Giggle. Duktig hund, det är Giggle. Detta är Giggle, duktig hund. Rytaren. Duktig Alf är rytaren. Detta är rytaren, duktig Alf. Ross. Ross. Duktig Alf, det är Ross.